Hej hej och välkomna till Minecraft och ett nytt avsnitt av Beginners Guide, avsnitt 3. Idag ska vi lära oss hur man gör ett enchanting table och enchanta lite, även göra lite i ett anvil. Och sen ska vi även bygga en portal. För att göra en portal och en enchanting table så behöver du obsidian, och det gör du med hjälp av vatten och lava. Bara häva vatten så här. Oj. Ta ett block här och sen här ställa på. Puff. Så, och då får man obsidian. Och sen är det bara att hugga med. Det enda du kan hugga med är en diamond pickaxe. Så vi gör först. Ska vi göra en enchanting table. Då behöver du ha en bok som jag har här. Och för att göra en bok så behöver du papper. Och det gör man av sugarcane, och det gör man så, det visar jag ju. Så. Och sen behöver du även, vi ska gå hit bort, kor, så du får läder. Och det får man genom att slå ihjäl korna om de stannar kvar. Så. Hej, hej. Och då kan du göra en bok. Då lägger man papper så och en läder, så får du en bok. Boom. Och för att göra en enchanting table så lägger du obsidian och obsidian där. Sen tar du diamanter där och där. Så. Och sen tar du en bok och lägger där. Då får du ett enchanting table. Bam. Och så. Och det ställer vi ut där. Så som det är nu. Så får man inte så mycket levlar eller mycket när du, för du kan inte gå upp till level 30 här. Och då behöver man sätta bokhyllor runt. Och då behöver man 15 stycken, och för att göra en bokhylla så behöver du 3 böcker. Vi ska se. Boom. Gör så här. Boom. Så ska vi göra en bokhylla. Så. Och så gör man en bokhylla. Trä. Och trä här nere. Och sen 3 stycken böcker i mitten. Så får du en bokhylla. Nice. Jag hade gjort några innan här. Så. Och sen sätter man dem. Nej, inte så. Där. Där, där, där. Så. Och så. Och då kan vi helt plötsligt enchanta ända upp till level 30. Och det här behöver man ju lapis för att använda. Och sen ska vi göra så här. Time. Set. Day. Och då kan man ta pickaxen och sen tar man lapis och sen trycker man här. Då fick jag effektivitet 4 och unbreaking 3. Det är ju rätt okej. Okay. Och sen tar vi svärdet. Level 30. Fick jag smite 4. Det var lite om
hur man kan enchanta både rustning och vapen och verktyg. Nästa grej är ju och göra ett anvil. Och ett anvil gör du, då ska du ha 3 järnblock. Så. Och de lägger man där. Så lägger vi en ingot, järningot där och en där och en där och en där. Då får man ett anvil. Bam. Då kan vi smaska ut det. Så. Och för att här kan du ju laga verktyg med diamanter om du har en diamant pickaxe eller järn om det är järn. Sten eller om det är sten. Men sen kan man lägga på böcker som du antingen kan trada det till via village bybor. Eller om du har fiskat i en fiskefarm. Vill ni att jag gör en ny tutorial på en fiskefarm så kommentera gärna. Så gör vi det. Högerklickar vi här, tar vi diamantpickaxen. Och sen kan vi lägga på mending, alltså lagning. Så när du får XP och håller i pickaxen, då lagas den. Då har vi effektivitet 4, unbreaking 3 och mending på. Sen kan vi lägga på fortune 3. Boom. Så. Det kostar ju givetvis XP att göra det här. Så. Då har vi effektivitet 4, unbreaking 3, mending och fortune 3. Och fortune gör att har du, vi säger en klump diamanter i gruvan på 5 stycken så får du 8 kanske när du hugger den här med den här. Sen kan vi ju ta och lägga på effektivitet 5. Bam! Då är ju den här fulländad i stort sett. Så kan vi ta svärdet och lägga unbreaking på. Unbreaking är ju rätt bra. Den dör inte lika fort. Så, det var lite om enchanting. Det vi ska göra nu, det är att ge oss in i Nether. Och då behöver man en flinten steel och 10 obsidian. Och flinten steel gör man så här. En iron ingot och en flint. Och flint får du ju genom att hugga gravel. Eller grus som det heter. Då får du flint. Lägger man ihop dem så får du en flinten stil. Vi kan gå hit bort och bygga portalen. Jag tycker om att bygga portalen så här. Nu är jag ju kreativ så att... Och så brukar jag ta bort hörnen. Du kan även bygga det här. Det ska alltid vara 3 i höjd. Så kan du bygga en portal också. Men alltid 3 i höjd, annars kommer inte portalen att funka. Men du kan bygga en jättestor portal om du vill. Men den låter ju väldigt. Och sen tar man flinten stil och bam. Så har du en portal till Nether. Ska vi sänka blockljudet här när vi går in. För det låter så himla mycket om den här. Och sen går vi in. Varför lät det i vilket fall? Det ska det inte göra, men skitsamma. Oj, sorry. Så är vi i Nether. Och här inne finns det mycket elände och grejer. Gör det. Men vi går tillbaka igen.
Då har ni fått lära er att göra obsidian. Alltså man har lava, häver vatten på den så får man obsidian. Och går bara att hugga med en dia pickax. Ni har lärt er att göra papper. Och böcker. Göra en enchanting table med bokhyllor runt. Och det måste se ut så här. Nej, det behöver det inte i och för sig, men de kan stå. Alla 15 kan stå i en höjd så här, men enchanting tablet måste vara rätt nära då. Men det här är den vanliga designen som man gör. Enchanting tablet i mitten och sen runt. Sen har ni fått lära er att göra ett anvil för att lägga på böcker som du antingen tradar till hos en village eller fiskar upp i en fiskefarm. Vill ni att jag gör en tutorial på en fiskefarm, kommentera så gör jag det direkt. Hoppas att det här varit till någon nytta. Vi får se vad vi ska hitta på för någonting nästa gång. Jag har mycket jag kan lära ut. Men vi kanske ska gå igenom lite hur man gör repeatrar och sådana saker. Nu när vi har en nederportal. För att det behöver man ha kvarts till och det finns där inne. Men det var allt för idag. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!